Gappan. Tja! Hej Nikrad! Vad gör du? Jag spelar inte på Xbox. Jag heter inte AT. Du hör på rösten. Du hör på rösten att det inte är AT. Nej, jag är inte AT. Next. Men allvarligt, varför spelar du inte på Xbox? Jag är med familjen typ nu. Jaha. Får jag komma och hälsa på? Vi är inte på i Skåne. Ja, men jag är inte i Skåne just nu. Jag är inte i Skåne just nu. Inte? Nej. Jag är i Sverige. Ja, men inte Skåne. Och vart i Sverige? Där du är. Okej, men du kan komma om du vill. Kan jag komma om jag vill? Ja. Okej. Men är du säker? Jag är välkommen. Har du frågat dina föräldrar? Har du frågat dina föräldrar? Va? Jag har det inte så bra. Ja, men har du frågat dina föräldrar? Får jag lov att komma? Ja, det är kylbak. Du kan bara komma. Nu får jag äta efter också. För jag är rätt hungrig. Ja. Vad ska vi äta då? Alltså, vad ska ni äta då? Men du kan äta mer som du vill. Ja, men vad ska ni äta? Ja, jag vet inte. Du kan bestämma. Kan jag bestämma? Får jag äta Ja. pizza med glass? Okej, jag kommer om en timme. Vi ses där. Vi ses om en timme, jag kommer där. Det är snart slut. Kommer du nu? Nej, om en timme. Jag kommer om en timme. Okej. Okej, vi ses. Ja, det är vi. Ja, hej. Tja. Ja.